Men alltså snälla berätta lite mer för våra fantastiska tittare. Vi måste... Ja, du kan berätta, för du testade ju faktiskt. Ja, men exakt. Ja. Nej, men jag smörde ju glatt in med mitt fittslem och liksom började liksom hålla på framför Victor där. Och, liksom, ja. Ja. Och du vet, han brydde sig inte ett skit. Men var, nej. Var liksom helt misslyckat. Men vad är det som ska hända när man... Men man ska tydligen bli väldigt attraktiv. Vi vet inte så mycket om det här, så vi gissar nu. Men vi tror att man ska bli, att man ska utstråla helt mycket mäktiga saker. Mm. Och alla vill vara med en och ge en pengar. Alltså inte på det sättet. Nej, men lön. Nej, får det här. Eller får man? Inte alla kan man vill ge pengar för lagligt arbete. Men har ni gjort det för ikväll eller? Nej, alltså vi, förlåt men vi hann inte. Nej. Vi är äldre nu, du tar längre tid. Perfekt. Just det.